Hej. Ja, det blev en lång resa hit, men det är ingen match. Hur ser ni spelare? Hur ser du på detta? Det känns jättetråkigt. Vi har åkt hit för att spela match och framför att vinna. Och sen så blir det ingen match och det känns jättekonstigt. Utifrån hur det ser ut så tycker jag det var rätt beslut av domaren. Det är en ganska tydlig markering för det här är inte okej. Men sen så är det inte heller okej att vi kan inte spela en match på grund av förutsättningarna. Så att, ja, det känns väldigt tråkigt. Jag har sett bilder på det, vi var bilder på det så att säga. Jag har inte varit ända där borta. Kan du beskriva lite grann hur det ser ut där? Det är bara en massa sand på en gräsplan. Så det är liksom, jag vet inte riktigt vad de har försökt att göra. Ja, sand när det inte ska vara sand. Jag har försökt ordna upp det i sista stund helt enkelt. Har du upplevt någonting tidigare? För du har varit med ganska länge ändå. Nej, aldrig något sånt här. Visst, man har spelat på dåliga planer förut. Men aldrig något sånt här. Och att det hade slutat med att vi inte får spela matchen. Så att, nej, aldrig. Tycker du att damfotbollen tas på allvar? Jag tycker inte det, med tanke på att det finns ju bevis här ikväll. Ja, men jag håller med dig. Men sen, som jag sa förut, domarens beslut. Jag tycker det är en ganska tydlig markering på att någonting måste göras, att det här är inte okej. Så att jag hoppas att det är ett bevis på att det är på väg åt rätt håll i alla fall. Men ja, nej, jag vet inte. Blir ni kvar i stan? Ta en härlig fika under kvällen eller åker ni hem direkt? Nej, vi åker nog hem direkt. Mm. Tack så mycket för att du kom hit. Ja, tack. Fortsätt.